Bismillahirrahmanirrahim. Jag ska berätta en historia om en man som var muslim och en man som var icke-muslim. De båda skulle dö, men innan de dog, de muslimen sa jag vill ha en glas vatten och någon från hans familj. Då hämtade lite vatten och sen när han skulle dricka, glaset ramlade och sen den muslimen han tog. Och sen icke-muslim, han sa jag vill ha fisk. Och sen alla fixade fisk från jättelångt bort till honom. Och när han åt den han tog, änglar frågade honom, alla varför gjorde du så? Muslimen fick inte vatten, var inte lite liten. Och icke-muslim, han fick inte fisk. Då alla sa att den muslimen, han gjort några fel i sitt liv. Jag vill ge honom en straff. Men icke-muslim, han har gjort en sak bra i sitt liv. Då det var som en belöning till honom.